Kan jag få den? Ja. Kan jag få den? Kan jag få den? Vad ska jag göra nu? Jag vill upp på bordet med flaskan. Ja. Ja, den var fin. Kan jag få flaskan? Kan jag få den? Oj. Där. Där. Ska du komma hit då? Ja, ska du komma hit? Jag vill komma hit. Ja, kom då. Ja, kom då. Du kan klättra upp själv. Kom då, gumman. Ja, vad är det? Det är en fläck i mattan, va? Det är någon konstig grej. Där. Där. Det är gumman. Gumman. Nej. Titta fläckarna i mattan. Ja. Jag är intresserad av.